Programmet presenteras i samarbete med Självfallets salonger, Norsand i Karlstad. Ja, Jakob Lund, företagssalongen, härligt väder. Hur härligt som helst, god stämning. När kom tanken, du brukar ju hålla till i Stadshotellet annars, men nu är du ute på öppna fält. Ja, det var Fredrik Syrén från Puttiparken här som kom med idén till oss. Han har varit med på företagssalongen då på Stadshotellet och ville ha en grej för näringslivet. Och så kom idén, det är klart vi hänger på, sa jag. Vad säger du om gårdagskvällen och dagen? Det är väldigt trevligt, och just det med, det är ju samtalen, med att få igång samtal och börja få prata med varann. Och det har skapats massor med samarbeten, och det är det som är roligt. Det här är ju ett litet test också då, att flytta ut det här. Ja, nu provar vi. Vi provar tider. Igår hade vi lite senare, idag vi lite tidigare. Och olika dagar och sådär. Och det utvärderar vi sen, alltså, med när är bäst tid. Huvudsalongerna, det är ju i september och januari. Ja, det är det. 6 september är nästa 3 dagar innan valet. Och intresset är jättestort. Det är fullbokat ett halvår innan med utställningsplatserna. Och vi har 24 föreläsningar och Compare ordnar lunch. Och, ja, det blir riktigt häftigt. Jag längtar till hösten. Fulladdat magasin. Ja, det är det. Vad säger du om vädret och dagen där ute? Solen skiner och reflektar lite, så det är helt underbart. Cyklar, då tänker jag ju på lite vanliga cyklar, men du har lite andra modeller här. Ja, vi har lite andra modeller. Vi vill ju att folk ska cykla istället för att åka bil i större utsträckning. Och nu visar vi på ett par cyklar man kan ha när man skjutsar barnen till dagis och åker förbi affären och handla. Eller att företagen kan ha den istället för att åka runt i småbilar. Städfirmer och fastighetsskötare och den typen av företag då. Och det är ju, du behöver inte trö och trampa själv, utan det finns hjälp här. Ja, det är otroligt behagligt. Man måste ju trampa för att cykeln ska dra, men det är ju motorn som jobbar, så det är ju ingen belastning på pedalerna. Otroligt behagligt. Finns inga backar, finns ingen motvind, det är bara att glida fram. Jag såg den här borta, du har ganska stor kärra. Du behöver kanske inte ha den där lilla bilen att åka med i företaget, utan du plockar ner grejer där då. Exakt, och så finns det olika lösningar där du kan ha en ramp i fram, du fäller ner och så det går ju att bygga de här lådorna precis efter de behov man har. Så att det finns stora möjligheter att nyttja dem inom många företag. Det här är nya tidens cyklar? Ja, vi tror det. Det finns ett företag i Stockholm, en rörmokare. Han började cykla för ett antal år sedan istället för att åka bil, för han tröttnade på att betala parkeringsavgifter. Och så nu har han 8 anställda, alla cyklar och han har ju mycket jobb som helst. Underbart. Ja, fantastiskt. Vad får du att komma ut här på några fältet? Ja, det är ju att få träffa människor, lyssna på vad de har för synpunkter, ta med dig in tillbaka till politiken och försöka göra något bra av det. Vi står ju här också på Sannafältet här. Ni har ju kommit fram till er att det ska bli lite nya idrottsarenor. Men ni vill ha mer att säga till dem? Ja, men det är klart. Jag tycker att vi har utvecklat Karlstad till en fantastisk stad, men det finns mer att göra. Och det, att vi ska bygga arenor här är ett fantastiskt satsning, måste jag säga, för Karlstadborna. Och att vi har de här evenemangen, att vi får hit mer evenemang, det är bra för Karlstad. Ett par, 3 månader kvar då tills det smäller här. Hur laddar du? Gör du sträck på vägen varje dag, en dag mindre? Jag kör peptalk framför spegeln varje morgon, att nu vinner vi valet. Nu ska vi gå ut och göra bra saker, lyssna på våra väljare, förvandla det till bra, trovärdig politik. Vad är nyckeln då för att få dem att välja er och bli blåa? Jag tror att det är att vara lyhörd. Lyssna in, vad är viktigt för dig? Verkligen ta med det in tillbaks till vår politik. Det finns många frågor som människor tycker är viktiga i Karlstad och även nationellt. Men det gäller ju för oss att lyssna på det. För den som kanske inte är så insatt här så kan kanske tycka att partierna är väldigt lika allihopa. Vad säger du om det? Ja, lika. Alltså vi skiljer oss åt. Man kan tycka att vi är väldigt lika i olika frågor. Men jag tycker ändå att vi skiljer oss åt
i stora frågor och även små frågor. Och det märks nu av debatt i fullmäktige, men jag tror inte så många tittar på det tyvärr. Men där märker vi ju att det är mycket debatter och sånt där. Så att visst skiljer det sig åt, men det är ju inte jättestor skillnad. Det är väl Moderaterna, det är det stor skillnad mellan Moderaterna och Vänsterpartiet. Det är väl det mest kontrasten ligger, kan jag tycka. Och Randstad här, det heter Proffis för. Det stämmer. Randstad köpte upp Proffis för ungefär 1,5, snart 2 år sedan. Så nu är vi i Randstad. Och du, ni är här och visar upp er och pratar med folk? Och... Ja, jag jobbar som konsultchef här i Karlstad. Och vi är här för att synas, kanske hitta potentiella kandidater för kommande uppdrag eller liknande. Så det är alltid bra att vara ute och träffa mycket människor. Det var dag 2 det här, fann du någon igår? Några stycken faktiskt. Det gjorde vi. Eller ja, vi får väl se vad det blir, men i alla fall intressanta personer. Vad säger du annars om det här arrangemanget? Jag tycker det är jättebra att man liksom, ja, men tänker lite nytt och gör något, testa på. Och ser hur mycket folk det drar och så. Det är roligt. Du föreslog catering för mig här. Ja, det vore väl inte fel med lite catering. Så du blir gäst på din egen fest, slipper stå och laga mat istället. Vart Kvantum... Hammarö, vet du. Nära till allt. Både Karlstad och Skogvall och hela Hammarö. Där... Vad säger du om dagen här då? Fantastiskt väder. Jättekul att få vara här. Hoppas på mycket besökare idag. Det är mycket butiker där runt rondellen och utåt Hammarö. Ja, det är ju några fler, men det är många som hittar dit. Både från Karlstad och från Hammarö, så att det är jättekul. Den är ju helt ny också, så att mycket roligt. Om jag skulle beställa en catering, vad skulle du föreslå för mig då? Vad skulle du föreslå för dig? Ja, exotiskt fat tycker jag är ett bra fat. Det tror jag du skulle... Men du har ju massor att välja på, vet du. Och smör. Italiensk tårta så. Ja, det kanske får något. Den har jag inte provat själv än, men du får väl bjuda in mig och så tar den. Så får vi se vad den smakar. Den håller vi på. Ja, det tycker jag. Ja, vi jobbar ju med friskvård och träning i alla möjliga former. Framförallt kanske då i inre hamn med personlig träning och de bitarna där vad gäller friskvård för företag. Vad är det som du ser som är viktiga bitar för att få det där att fungera? Jag tycker att man bör vara engagerad i varje medlem och framförallt se till deras behov. Inte bara se det som en verksamhet utan faktiskt vara väldigt personlig. För det är ju en investering som den som kanske vill lyfta sin träning ett hack. Så är det ju absolut. Och det handlar ju om att faktiskt köpa sig några år extra när man blir lite äldre. Man undviker arbetsskador, man piggar på morgon, äter bättre på dagarna och så vidare. Så att friskvård och träning är ju bevisligen, tycker jag, det bästa man kan hålla på med. Du investerar i dig själv? Absolut, alla dagar i veckan. Iris, vi jobbar med, som du sa, unika lösningar för unika människor. Mycket arbetsplatsanpassningar, både fysiska och kognitiva. Människor som är utanför arbetsmarknaden som behöver in och människor som är på arbetsmarknaden men behöver stöd för att kunna fortsätta att fungera bra och göra bättre ifrån sig. Hur många år har Iris funnits? Över 100 år, nu tittar jag på dig. I slutet på 1800-talet så bildades en stiftelse av synskadade i Stockholm. Så vi har vårt ursprung i 140 år snart, 130-140 år. Och även där var det ju att man skulle få in de synskadade på arbetsmarknaden. Sen har det ju gått i olika led företaget då, men... Så nu jobbar vi med alla typer av funktionsvariationer, inte bara synskadade. Men namnet behåller vi, Iris. Jag har en vepa här bakom, det står en fråga. Där funkar det, frågetecken, och då kan väl du berätta varför det funkar? För att vi finns med. För att vi kan se vad som behöver göras. Unika lösningar för unika människor. Vi har en specialpedagog som går in och tittar vad är det man behöver göra för att ordna till det. Ja. Vi gör ju som en analys, kartläggning av en arbetssituation eller arbetsplats där vi kollar både på miljö och individens behov och förutsättningar. Och utifrån det så fortsätter vi arbetet för att det ska fungera för alla. Olika anpassningar kan vara både kognitiva och fysiska. Eller om det behövs något arbetshjälpmedel så installerar vi och har handhavande utbildning på det. Vi är här för att marknadsföra oss i största syfte. Adecco, vad gör ni på Adecco? Vi rekryterar och bemannar med personal åt företag. Och erbjuder även coachning. Ja. Bredd. Det är bra bredd. Ja, det är jättebra bredd. Och...
Vi har både kontor här i Karlstad men även i Arvika och jobbar mycket mot Filipstad och Örebro och finns i hela Sverige, eller hela världen. Vad säger du om hela säsongen så här långt? Ja, så poängmässigt så är det bra. Vi har ju bara förlorat en enda match i serien och en enda match bland alla tävlingsmatcher med cuper och allt inräknat, så det får vi vara nöjda med. Samtidigt så är vi bara tvåa då, så att det finns ju ett lag till och slå där uppe. Och det är ju där vi vill vara, så att helt nöjda är vi inte. Det är ju Trollhättan här, men rykten säger att ni har en bredare trupp. Det har vi väl fått bevisa här under våren. Vi har haft ganska många skador. Nu kommer det ju komma tillbaka en del under hösten. Och så får vi se om det blir några förändringar i truppen då under sommaruppehållet också. Så att, ja. Fotbollen i Karlstad då? Tufft, verkligen. Det är... intresset är ganska lågt vad jag förstår. Eller vad jag ser. Vi ser ju på läktarna. Vi lockar inte mer än 200-300 och United ligger väl kanske några 100 mer. Så att intresset finns inte riktigt just nu. Men jag tror att får vi upp ett lag i Superettan, då tror jag att det kommer bli lite av en explosion. För man suktar verkligen efter ett fotbollslag i Karlstad, det gör man. Varför är KB kommit här då på företagssalongen? Nej, men jag tycker att det är viktigt att synas. Nu är det inte så många som besöker området, men det är i alla fall en 10-15 företag som är här och ställer ut. Och då gäller det att synas bland dem. Och de pratar gott om en och så vidare, så blir det ringa på vatten. Så att, ja, det är därför. Ni och du, KBK, du nere på hugget? Ja, det är vi. Verkligen. Vi vill framåt. Vi vill satsa mot eliten och då... Då krävs det att man inte bara visar det på plan utan även utanför planen. Inga genvägar? Inga genvägar. Ja, jag jobbar som naturläkare. Och namnet kommer faktiskt från starten, när jag startade 2003. Då var jag inte naturläkare, utan då var jag faktiskt utbränd, som det heter. Man har jobbat så hårt. Och då åkte jag iväg till Norge och fick då sätta mig på en dyna som jag sen tog till Sverige och kallade för hälsodynan. Så det namnet vill jag ha kvar nu när jag jobbar som naturläkare. Berätta lite, det handlar inte om någon dyna utan det handlar om... Du döpte det här när du fick sitta på dynan ett tag och varva ner. Ja, jag tog in den till Sverige och sen när jag blev bra så att säga så tog jag in fler saker och fler saker. Så jag utbildade mig ungefär i 13 år eller någonting sånt där. Så till slut blev jag naturläkare. Så den stora grejen är egentligen idag det är att jag jobbar som naturläkare. Och man kommer till mig och gör så kallade hälsoanalyser. Så jag tittar i blod, jag tittar i ögon. Det gör jag bland annat här idag. Jag tar fotografier på ögonen och ser hur man mår i kroppen. Som sagt, blod, datorer, ögon, ansikte, naglar, tunga, var som helst. Och så lägger jag ihop alltihopa och så kanske jag kan hjälpa någon med det. Kan ni kalla det för en mänsklig besiktning? Ja, kan man göra. Helt rätt. Varför ska man välja dig? Därför att jag är en sjujäkel på att reda ut problem, faktiskt. Närverket är en okomplicerad samling där det kostar ingenting. Utan vi träffas varje måndag. Nu är vi återigen med starten 20 augusti. Där alla som har ett arbete eller har ett företag eller är välkomna. Man träffas, man minglar, man ger varandra tips och råd och uppmuntran. Och uppdrag kan gärna indirekt eller direkt förmedlas den vägen. Det är ju när man är företagare så otroligt viktigt det här med nätverkande. Det är ju det går ut på, ja. Och det behöver inte ge effekt i första ledet utan det kan sen ge att man tipsar varandra om ja men jag känner en kille som behöver den och den tjänsten. Kanske det skulle kunna vara någonting för dig. Väldigt, väldigt användbart. Och så gillar du fotboll? Sen gillar jag fotboll, ja. Jag är en av sponsorerna till Karlstad bollklubb. Det vore jättekul om de kommer upp på högre nivå igen då, ja. Jag är så gammal så jag kommer ihåg när de var uppe i motsvarande Superettan för 38 år sedan, 1980. Mm. Det kommer jag också ihåg. Ja, jag var på den matchen mot AIK. Vi är här och promotar julbord lite grann. Vill visa att vi har julbord varje år. Försöker hålla det så att vi syns. Det tror jag vi gör just nu. Ja, det gör du verkligen. Och du har ju mycket goda ting här på bordet. Ja, vi bjuder på lite risala malta, kall glögg och nougat och kokosbollar. Vi ska känna lite julstämning här i mitt i sommaren. Lite julkänsla. Försöker dra till med det mesta.
Och glögg också? Glögg alltid. Med lite apelsin och ingefära i. Oftast ser jag det på sociala medier. Det stämmer bra det, Lennart. Men nu är vi med i tv också. Vad kommer det så att ni väljer att vara här? Vi fick en förfrågan från Jakob Lund, företagssalongen, och valde att tacka ja. Får chans att visa upp oss, får chans att visa upp hela OKQ8, vårt nya drivmedel, Go Easy, framförallt. Men det är alltid roligt att komma ut i verkligheten så här och få träffa kunder på annat ställe än bakom kassan. Jag vet att ni är väldigt omtyckta ut på Hagalundsvägen och tar dem som är runt där. Ni får in dem och pratar med kunderna. Ja, men det sitter lite i väggarna hos oss där. Det är en gammal stammismakt där, så det är jätteskoj faktiskt att det har levt vidare. Tidigare ägare var fantastiska med servicenivån och det har vi försökt hålla fast vid. Så det har blivit ett stammishak. Och så det här med sociala medier då, Facebook, där nej, till och med så ni har haft en som en studiosändning för matcherna i VM här. Jajamensan, det gäller att utveckla sig hela tiden. Vi vill även nå de unga tittarna givetvis. Så det gäller att hänga med även på sociala medier. Vad säger du annars då om dagen här? Och... Det är fantastiskt, jättehärligt väder. Det är bara att tacka och ta emot. Tack och lov, solskydd över huvudet här. Så det känns bra. Lite fler människor hade vi givetvis önskat, men nu hinner vi prata med alla ordentligt istället. Så. Om ni gör någon studio innan Färjestad och premiär till hösten? Det är inte alls möjligt. Vi får se vad det kan bli. Och VM är ju inte slut för Sveriges del än heller, så det kan komma mer studiebesök där. Vi får se. Vi vill synas lite mer, visa företagen vad vi jobbar med och få berätta om vår verksamhet. Berätta lite för mig vad ni gör då. Ja, vi jobbar för att hålla företagen friska. Vi hjälper kunder att sänka sina sjukskrivningskostnader. Det är stort vad vi gör och det gör vi genom att förebygga risker för fysisk och stressrelaterad ohälsa. Och så lite tips och sådär, enklare tips och också... Absolut. Ja. Absolut, vi jobbar ju på organisatorisk nivå men vi jobbar ju även mot individen som kanske behöver en livsstilsförändring eller vad det kan vara. Ja. Ni kan hjälpa dem med träning också? Absolut, vi kan ge program till det. Ja. Jag känner då när det är varmt ute här och allting så där, ska man dricka mycket? Och... Alltså, ja, det ska man ju. Nu är inte jag en medicinsk kunnig, så det är fel person att fråga, men det sunda förnuftet säger ju att det ska man nog göra. Ja. Ja, vi jobbar ju mycket med företagsavtal, så vi har ett bra erbjudande till företag. Företagen ska ju se till att de anställda får terminalglasögon eller skyddsglasögon till exempel. Och då har vi ett bra erbjudande kring det. Och det presenterar vi här idag. Terminalglasögon, är det någonting, nu är det ju jättemycket data och den biten nu för tiden, är det någonting som man missar det där? Ibland kan det vara så. Man har ju en skyldighet att erbjuda sina anställda en synundersökning om man sitter mer än en timme vid datorn. Och behövs glasögon så ska den anställde få ett par eller terminalglasögon. Idag sitter de flesta mer än en timme framför... Stämmer. Sen finns det ju även en behandling man kan lägga på som skyddar mot det här blåljusskenet då, så att det blir lättare och skönt i ögat. I övrigt här då, ni ser väl andra möjliga glasögon. Jag ser ju reklamen, har ni ju Dolph Lundgren och Isabella Scorupo. Det stämmer bra, vi säljer ju alla typer av glasögon. Till gamla och unga och även till barn. Till barn erbjuder vi till och med glasögon gratis. Upp till det år de fyller 20 år, ja. Är det om föräldern har glasögon förut eller? Nej, det är om de själva har behov då. Och då kommer de, är det små barn upp till 8 år så kommer de med ett recept från en ögonläkare. Och det kan de få ett par glasögon per år hos oss, utan kostnad då. Är det något unikt eller? Det finns på fler optikerkedjor. Vi har ju ända upp till 20 år och det är inte alla som har. Förut har det varit upp till den dagen de har fyllt 8, men vi har upp till 20 år. Mm. Hur är det här att vara ute på Norra Fältet idag? Ja, men det är bra. Roligt. Bra kollegor runt omkring här och stå och prata. Skönt väder. Vad tycker du? Ja, absolut. Det är underbart. Väldigt kul att träffa företagare här. Så det är toppen. Vad har varit det bästa hittills under gårdags eftermiddagen och idag då? Ja, igår var det väl mer folk tror jag. Men det är några timmar kvar här så att vi får se vad som händer. Ett värmländskt konsultföretag vänder sig till företag. I första hand mindre mellanstora företag som inte har en egen IT-avdelning utan vill ha hjälp med drift och support och se till att man har en välfungerande IT-modell. Så en IT-avdelning på deltid brukar jag säga, en bra beskrivning. Okej, och ni reser runt bland företag eller hur gör ni? Ja, ofta ute på plats även om det går att lösa det mycket, mycket på distans idag när det gäller IT så gillar vi att ha en nära relation med våra kunder. Så att,
Karlstad med omnejd och Karlskoga med omnejd där vi har våra kontor. Hur länge har ni hållit på? Ganska exakt 2 år nu. Så det är ganska ungt företag. Men sånt här är ju sånt som är i tiden. Absolut. Vi stod och pratade om det här förut att vikten av en välfungerande IT-miljö för mindre och mellanstora företag är ju oerhört viktigt idag. Alltså det ser helt annorlunda ut än för 10-15 år sedan. Det är vitalt att grejerna funkar. Annars står verksamheten ofta still. Det gäller att uppdatera. Det gäller att uppdatera, absolut. Se till att ha en fräsch IT-miljö. Vi jobbar med rekrytering och bemanning och Ulrika ansvarar för kundtjänstdelen. Så det kan du få berätta lite om. Ja, det är som ni kan se här. Vi hjälper företag med deras telefoni, outsourcar sin telefoni. Så vi kan, det är kundtjänstuppdrag, det är telefonpassning, växel på distans, lite olika. Nyckelsaker nu för tiden? Kompetensförsörjning kunna vara att vi skapar tillgänglighet för våra kunder. Att man ska fokusera på sin kärnverksamhet och vi hjälper till och håller god service i växel och reception och så vidare. Kutym för mig är personalrekrytering också. Jajamän, vi jobbar med rekrytering och bemanning. Så att vi hjälper våra kunder att anställa bra kompetens eller bemanna. Vi ersätter betongplinten kort och gott. Fundamentering för terrasser, staket, plank, mindre byggnader. Det är i huvudsak det vi gör. Och då slipper man att gjuta och alla de här grejerna som gäller då? Ja, du slipper gräva till att börja med. Eller borra för att sen gjuta. Så det är otroligt tidsbesparande och därmed ekonomiskt försvarbart också då. Fundamenterar du traditionellt så tar det väldigt lång tid och kostar det med mycket pengar, så att vi är ju snabba, effektiva och en väldigt bra produkt som helt ersätter betongplinten. Vad länge har det här funnits? Ja, vi har väl kört det här i Sverige i cirka 5 år nu, men skruven är ingen nyhet. Det har funnits i säkert 30 år i USA och över 20 år i Tyskland, men här är det fortfarande en nyhet. Varför är det det? Ja, byggbranschen är ju lite trög va. Det tar lite längre tid för oss i byggbranschen. Vi är väl inne på vårt 50 år, så nu är det väl inte... Nu är det väl på väg att gå över från nyhet till någonting som folk faktiskt känner till. Men jag möter ju fortfarande många som inte vet att vi finns eller att det finns en markskruv som ersätter betongplinten. Så det är väl delvis fortfarande en nyhet, så är det ju. Men när man ska ju bygga en altan till exempel här då, man tjänar ju dels pengar då, men tid också. Ja, väldigt mycket tid spar du. Alltså, och du behöver inte tänka på det, utan vi monterar ju skruven så som den ska vara monterad. Anpassar rätt skruv i rätt höjd så att du sätter dit bärlinan och skruvar fast den, så är du igång och bygger. Så det är väldigt effektivt, det är det. Du kommer med de här stålspetorna här då, och den här lilla fina maskinen här, och så gör det klart direkt. Ja, det är ungefär så faktiskt. Vi ser ju gärna att folk är med och kanske sätter ut vart de vill ha avlastat, för de vet ju vad de ska bygga på, men vi hjälper ju givetvis till och kan ju konsultera på plats. Vi är ju erfarna snickare som vet vad vi håller på med där också, så att vi hjälper er i processen tills ni är igång och bygger helt enkelt. Programmet presenteras i samarbete med Självfallets salonger, Norsand i Karlstad.